Talar i tungan. Besatt av Nosferatu, tror jag. Jag tror också det. Nu ska vi se här. Är ni redo att tuta och köra, mina? Jajamensan. Jajamensan. Då säger vi good hello och välkomna till Filmsnacket, Kalle. Jag heter Joel. Och jag heter Johan. I dagens avsnitt fortsätter vi med den här skräckmånaden. Yes. Och vi ska prata om Nosferatu. Eller Nosferatu, om man inte säger det. Allt är rätt. Allt är rätt. Allt är rätt. Från 1922, Jesus! Det är helt crazy, över 100 år gammal är den. Visst. Men innan vi börjar prata om Nosferatu ska vi självklart säga att det finns på YouTube. Yep. Där ni kan gå in och prenumerera på vår kanal. Japp. Kul att se att ni är inne och lyssnar där och så. Är det första gången ni hittar till vår kanal så glöm inte att prenumerera och gilla och dela med alla era filmkompisar där ute. Det är det enda sättet vi kan växa på och vi är som alltid så löjligt tacksamma till vår fantastiska bas som gör detta för oss varje vecka. Och kul att läsa era kommentarer och höra från. Och vi uppskattar allt ni gör för oss, verkligen. Så stort tack för att ni finns där ute. Verkligen. Base. Annars är vi på TikTok, på Fejan, Spotify, Instagram, SoundCloud, iTunes. Nice. tror det fortfarande finns lite chans att rösta på vår podcast till Guldpodden. Så vill man göra det så hade vi varit löjligt tacksamma för det. Man går in på Guldpodden och så skriver man i där för filmpodd eller årets podd, vad man nu vill rösta oss för. Men filmpodd framförallt är vi tacksamma om. Jajamän. Ni röstar oss. Stort tack till alla ni som redan har röstat på oss. Det uppskattar vi väldigt, väldigt mycket. Ja, men det är så härligt. Och stort tack återigen för er som har följt oss i många år och så här. Och det är som sagt, det är så kul att höra ni röstar på oss nu och så där. Vi är väldigt tacksamma. Det är så fint av er. Tack för att ni finns. Verkligen. Men nog om det. Låt oss. Guds skull börja prata om Nosferatu. Nosferatu. Eller bara Dracula. om man vill sådär, undvika rättigheter och så vidare till boken. Allt är rätt. Joel och jag har ju sett denna i sin helhet ett gäng gånger. Men Johan, det var första gången du såg den i helhet ikväll. Ja, det var det. Yes. Alltså, detta är ju en sån här film som jag vet dök upp såklart. För jag pluggar filmvetenskap och så innan. Och självklart pratar man om Nosferatu, den här första vampyrfilmen. Och den är gjord under den här tyska expressionismen under den tiden. Och man har ju sett de här klassiska klippen ju av själva Nosferatu, de här skuggorna som rör sig upp längs väggarna och han Max Schreck design som är så ikonisk på något sätt som den här vampyren. Men detta var första gången jag såg den i sin helhet och så, och det var jäkligt spännande måste jag säga. Som sagt, filmen är över 100 år gammal, men det är så mycket som läggs ut i grunden för typ alla kommande vampyrfilmer redan här. Jag tror den första jag såg när jag växte upp var faktiskt de gamla Christopher Lee, de gamla Hammer-filmerna och så vidare. Och vi har ju poddat om den här Bram Stoker's Dracula Coppolas, precis, och så med Gary Oldman och så vidare. Så vampyrer och så har man ju alltid gillat, de gillar skräck och så. Så det var väldigt kul att gå tillbaka och verkligen se liksom var det börjar ifrån och så. Och den följer ju ändå, även vad jag förstår, att de inte hade rättigheterna till boken, Bram Stokers bok, och så alltså följer den ju ändå den handlingen någorlunda i alla fall. Det är ju lite tweaks här och där, men den följer ju ändå den stummen. Framförallt alltså. Är det ju namnen de har bytt ut. Precis. Och vi får ju då följa Rutter här, spelad av Gustav von Wagenheim. Som den lyckligaste gifte mannen någonsin i filmhistorien. Han är glad alltså. Han är en glad kille, det är han verkligen. Och hans fru då, Ellen, spelaren av Greta Schröder här. Hutter då är ju, jobbar på en fastighetsfirma och så, och hans chef då, Nock heter han va? Spelar av Alexander Granach här, ursäkta, vi slaktar alla tyska namn. Och vill ju då sälja en stor fastighet då, ett stort tornt slott som finns i den här staden där de bor liksom. Och ja, men så finns den här greven Orlok. Inte Dracula, viktigt, utan Orlok här, som en potentiell köpare då för att tjäna storkovan här och för att sälja den här fastigheten. Så Hutter beger sig då iväg efter många omvänd på den här resan till grev Orlok och ska ju då se över då försäljningen av den här fastigheten. Så det är ju precis som Bram Stokers Dracula där liksom början och så, och så visar Hutter så. Är ju
Harker. I Harker, precis. Ja, det är roligt att de tweakar namn ibland, tycker jag, för undvika rättigheter. Nej, men, så att, ja, men den följer den basen, och sen bor han ju där på slottet, och ja. Så var han då märka att det verkar vara något skumt med den här greve Orlok. Mm. Bara man visuellt ser honom, han har ju sprungit ifrån honom i panik, jag känner den här spinkiga, smala kroppen. Men alltså, återigen, alltså han, McShrek, hur han spelar honom, det är så... Jag vet inte, det är något ikoniskt bara med hur han står och han rör ja. Sig och så här och så. Och då tänker jag också mycket på, såklart, Coppola-filmen vi är inne på, där han liksom gör en liten hommage till det, Coppola, alltså det som skuggor, skuggningsarbetet här ja. Och den filmad och så vidare, men också Dracula som ett väsen på något sätt och så. Och jag tycker filmen gjorde väldigt coola kopplingar också till, liksom, man ska säga, naturens rovdjur mm. lite grann och så här. Vi har ju lite forskare och lite sånt mm. som kommer in i filmen, och vi får se sån här köttätande, alltså, växter. Ja, precis, och blommor, alltså så här, ja. Och lite andra djur som äter och så här, så det är lite coolt att vi får in det och så. Och jag gillar också sen hur, för precis som Dracula, alltså Orlok här får ju syn då på Hutters fru Ellen mm. då, han råkar tappa den här bilden på henne där, så han blev lite kär i henne, så det är lite romans i det här mm, också mm. precis som i Dracula. Och alltså det är bara coolt sen hur han kommer då till den här byn och så vidare, och det är liksom den här pesten på något ja. sätt, alltså det, jag gillar hur de inte visar egentligen hur Dracula dödar någon i den här filmen, utan man bara, alltså liken bara hopar sig mm. i princip, så det är mer som typ av sjukdom som sprids precis. Runt honom, och det tycker jag är en jävligt cool touch, liksom något som har försvunnit sen, liksom, för den säger ju såklart att vi får ju här också, de blir bitna i halsen mm. och så vidare, han livnär ju sig på sina offer såklart, men det var coolt ändå att mer ha han som den här pesten på något sätt. Jag gillar den här detaljen i den, att han, den här jorden han sov i kistan, det var jord som hade funnits sådana här pestkyrkogårdar, mm. det var ett extra mörkt med det, gillar jag, och vi har mycket råttor och så här också såklart, med den här smittospridarna och så här, va. Nej, men alltså, jag tyckte den var lysande. Alltså, den är ju banbrytande när den kom. McShrek är oförglömlig som honom. Höjdpunkt. Han är helt ikonisk, mm. utan tvekan, höjdpunkten. Mm. Men också väldigt snyggt foto. Det är ändå 100 år gammal, ja. Men de alltså, snygg framing på allting. Jag gillar också effekterna vi får här. Orlok, han liksom teleporterar sig lite grann och så här, och han öppnar dörrar mm. utan och så här nudda dem. De ja. Bara öppnas. Han sträcker ut handen och så här, och han kan stapla kistor med stop motion effekt och magi. Nej, men de gör det på ett roligt sätt. Det är ju gammalt såklart, men det blir ändå det här övernaturliga, och bara hans närvaro i filmen gör ju hela grejen, kan jag känna. Mm. Alltså, nej, det var väldigt intressant att se den då. Den står sig jäkligt bra 100 år senare. Det är rätt otroligt faktiskt. Verkligen. Väldigt, väldigt cool film, verkligen. Mm. Mm. Vad tyckte ni? Ni har ju sett den några gånger och så. Tredje gång nu. Tredje gången, ja. Ja. Och jag som är, nu är Joel som pratar. Jag som är väldigt stort, alltså, fan av filmhistoria, jag liksom undervisar i det, pluggar i det, liksom typ så här, och tycker ju detta är en spännande film rent för det filmhistoriska med den. Och du som vill lite vara inne på, alltså, det är bara ett mirakel att den här filmen är tillgänglig och mm. fortfarande finns, för som sagt, som du var inne på, Johan, så alltså Bram Stoker hade ju bara dött 10 år innan den här filmen gjordes, så att hans änka stämde ju F.W. Murnau som har regisserat den här filmen. Och hon vann i rättegången, så att de blev beordrade att bränna alla kopior av den här filmen som fanns. Mm, men då lyckades de liksom så här gömma ett gäng kopior liksom på någon vind någonstans, liksom, som sen då har överlevt och hittat. Så där är en sån här, i början av den här filmen, hur de har satt ihop den här är ju ett klipp från massa olika liksom. Jag gillar att filmen kopior. I sig är som en vampyr du inte kan döda liksom. Nej, och det är liksom, det är det jag tycker är väldigt så här coolt, att den lyckades överleva när den faktiskt blev beordrad att förstöras helt, och det är väldigt coolt. Sen skulle jag nog säga att så som film, nu har jag sett väldigt många stumfilmer. Jag har nog sett 50 plus stumfilmer. Jag har sett nog 10 F.W. Murnau-filmer. Så skulle jag ändå säga att jag tycker att denna inte tillhör mina favoriter. Rent ur ett liksom bara så här enjoyment-perspektiv. Jag tycker den är lite långsam. Och kan tycka att där är lite så här upprepningar i den. Man får ju läsa mycket texter. Alltså det är mycket, ja, det är så här det. Bokextrakt, brevextrakt, och många av de som upprepas
mer än en gång. Alltså typ så här, så jag tycker att man hade kunnat slipa på the runtime lite och få ner den. Men som du säger Johan, alltså Max Schreck är höjdpunkten och det är värt att se filmen enbart för hans skull. Och är man intresserad av filmhistoria så ska man definitivt kolla in den. Men jag skulle nödvändigtvis inte säga att detta är den bästa ingången till stumfilm. Om man aldrig har sett stumfilm innan så hade jag nog inte rekommenderat att börja med denna. Men man ska definitivt kolla in den. För den är cool. Det är den. Ja. Krille. Listen. Det här är ju liksom verkligen, alltså this is the first movie liksom. Alltså detta är ju första, alltså skräckfilmen och första liksom så här liksom monsterfilmen, så den är ju alltså fett ikonisk. Jag måste faktiskt säga att jag tyckte alltså om den mycket bättre denna gången. Ja. När jag såg den lite som du Joel, förra gången jag såg den så tyckte jag också den var lite långsam och lite så här liksom, ja. Men jag vet inte, jag kände inte det nu mer så bara uppskattade jag, precis som Johan säger, uppskattade allt filmiskt med den, fotot, jag gillar liksom att de är i den här staden liksom, och alla de här alltså exteriörerna och byggnaderna som de är orörda än idag, de står fortfarande kvar, vilket är fett häftigt liksom. Och liksom alltså nu broken record, men Max Schreck är ju jävligt cool alltså, och jag gillar verkligen hur han är liksom så här stel. Yes. Alltså precis som en så här, han är som en pinne även när han går, så bara typ så här, han böjer sig inte och han är sån waver liksom, det är verkligen bara som en staty som liksom förflyttar sig så här liksom. Och det är coolt. Och jag gillar verkligen han här, alltså då Gustav von Wangenheim som hutter här. Jag tycker han är fett goofy alltså. Han är riktigt goofy. Vet du vem han påminner mig om, en som vi också har pratat om, som jag tror det är en direkt referens till han här egentligen, för jag tänkte på Vampyrernas natt av Polanski som vi spelade in för många år sedan på dem. Men jag tänkte just på Polanski, hur han spelar han Alfred i den filmen, för lite looken, lite frisyren, lite där goofinessen. Jag undrar om inte han var inspirerad lite av denna rakt av där. Alltså bara en tanke nu när vi såg den idag. Ja, nej, alltså det är väldigt kul, och jag menar alltså Nosferatu är ju liksom, alltså utan denna filmen så hade vi liksom inte haft den, alltså det film liksom så här liv vi har idag liksom. Den har att tacka jävligt mycket. Den var så kul grej också att den var bannad här i Sverige faktiskt. Yeah. Ända fram till alltså 72. så var det de svenskarna, man nej, man kan inte se sådana här jävulis filmer liksom. Nej, men där finns massa olika versioner på den här. Personligen också så tycker jag Werner Herzogs version Nosferatu Vampyren med Klaus Kinski då som Nosferatu är riktigt bra också. Rekommenderar starkt att man kollar in den. Och sen kommer den precis. Robert Eggers, en regissör som vi gillar väldigt mycket just nu. Som har gjort Lighthouse och The Northman och The Witch. Ja. Ska göra en Nosferatu med Bill Skarsgård som Nosferatu. Så det är jag jäkligt taggad för. Sen finns det väl en sån här rolig film också, kommer inte ihåg vad den heter, typ Blood of the Vampire eller sånt där de, alltså om inspelningen på den här filmen, där de då hintar att Max Schreck är en riktig vampyr, alltså på riktigt. Yes. Här, det är med Willem Dafoe. Ja, precis. Mm. Så den har ju spanat väldigt mycket liksom så här grejer. De gör ju en referens till en i Vänner också, så att det är ju... Jag vet inte, det varje gång man såg något ikoniskt i denna, jag tänker när de ska vi spoila den? Nej, det tycker 100 jag. 100 år gammal. Vi kan ju bara slänga ut den. Spoiler! Spoiler-varning. Nej, men jag tänker de här ikoniska scenerna liksom, hur när han reste sig ur kistan då på det här skeppet som han åker i då, när han har fraktat sig själv på några kistor iväg då till den här staden. Så jag tyckte det var lite lustigt rent berättarmässigt, för det tog inte så lång tid för han att ta sig till Olof då när han skulle iväg då. Nej. Men sen tillbaks verkar det vara mycket, mycket längre. Han tog värsta omvägen sen, kändes det som. Och han var ju lite sjuk. Han var hade ju trillat sjuk. Ner från tornet. Ja, liksom så här. Han trillade 2 meter. Biten en massa gånger och sånt. Han var ju...
Not on the top of his game. Nej, precis, precis. Nej, och han fick feber av fallet precis, också. Exakt. Så han är svag virke där. Lite grann sådär. Nej, men det var så coolt hur han bara, och som du var inne på också, Grilla, att han är som en staty nästan. Alltså Orl, för han bara ställer sig upp på de här stirrande ögonen. Han ser så sjuklig ut på något sätt. De här långa fingrarna och långa naglar och det här skalliga och de spetsiga öronen. Alltså det är så snyggt. Alltså det står sig så jäkla bra fortfarande. Alltså, det var så roligt sen när han hoppade av båten och sprang runt med sin kista. Liksom, precis som han ler. Vad ska jag bli av någonstans här som någon turist? Liksom. Det ser lite roligt ut. Han gick igenom hela staden. Ja. Det är inte suspekt på något sätt. Liksom. Men det var coolt sen som sagt när folk började dö i staden tyckte jag var coolt. Att vi såg den här långa shoten på gatan och hur de bar de här kistorna igenom. Och så, här, så snygg shot och så här. Ja. Liksom. Och sen hon Ellen då märkte liksom, kände av då han är Olaf hela tiden och så här liksom den här romansen och han då stalkar henne lite grann och när hon tittar ut över det här huset som han köpte ödestora ödehuset utanför så ser man bara hans huvud han bara, de gör inte någon inzoomning eller någonting man bara ser han där i ett det är fönster. Ett av mina favoritshots i filmen. Snyggt, det är alltså. Jag gillar verkligen det för de liksom, det var liksom inte det där superfokus på man bara såg han där liksom, så här creepy stalker dude. Nej men det var riktigt riktigt snyggt och jag gillar allt det naturliga runt honom som sagt. Det var coolt. Och det är också kul, jag gillar också att de hade med den, det är en historisk referens att de gick och ritade kors på dörrarna där då, till hushåll där pesten var liksom. Och det var en snygg touch också tycker jag. Och sen alltså bara sådana ikoniska shots som när skuggan kommer upp för trappan. Ja, det är all time great liksom. Det är så jävla coolt. Ja. Och jag älskar det shotet när han, när man faktiskt får se att han suger blod från Ellens liksom. Ja, när han sitter nere i hörnet där, tyckte jag var riktigt med snyggt. Ena handen liksom på hennes huvud och bara liksom så här in i skugga liksom. Det är det är riktigt riktigt snyggt. Nej, men allt sådana ljusgrejer i den funkar bra, som du sa, skuggan och sådär. Och det hade vi till och med en referens om filmen vi pratade om förra året, The Shining till exempel, när hon går upp för trappan där, Kjell Duvall med kniven och så vidare. Då har du direkt referens till denna med skuggan på väggen och så här. Och, ja, nej, som sagt, den är ju extremt influerat så mycket film. Stilbildande verkligen. Alltså. Mm. Och vi nämnde ju regissören då, alltså F.W. Murnau. Mm. Och han är ju ett, alltså han är en legend alltså. Liksom. Alltså, menar, en av mina favoriter. Om man ska kolla på stumfilm ska man ju kolla på hans, alltså liksom filmrepertoar. Han har ju gjort Faust och han har gjort Sunrise och Nosferatu och liksom City Girl. Och bara Faust är ju ett fantastiskt mästerverk. Alltså Sunrise är också typ en av de bästa filmerna som har gjorts liksom. Det är... Så att man ska definitivt, och det är där jag säger, så att i hans repertoar så kommer den här ändå, alltså fast den är så ikonisk och liksom episk, så kommer den ändå längre ner på min lista av Murnau-filmer. För jag sätter både Sunrise och Faust över denna filmen liksom, som jag tycker är bättre filmer och mer liksom så här, som jag får mer enjoyment av. Absolut, liksom. Men alltså även så är de ju inte alltså lika ikoniska. Alltså till exempel, de har inte influerat lika mycket. Frågar man någon, alltså så tror jag folk hellre har eller mer har hört talas om Nosferatu än Faust och Sunrise. Liksom. Faust bygger ju på en väldigt ikonisk saga också. Ja, nej, men det tror jag också. Jag tror bara man ser Max Schreck som Nosferatu, den här gamla svartbita bilden från honom vid trappan eller när han står på båten där, så vet alla att det är Nosferatu. Liksom. Så att den är, jag tror bara han är så ikonisk och det är så roligt när han är med, så att det är liksom, han är med för lite i filmen, känner jag. Det tycker alltså, jag. Jag liksom typ så här, jag hade velat ha mer av honom. För jag saknar honom när han inte är on screen. Så är det inte lika engaging, tycker jag. Sen varje gång han poppar upp så är det liksom, nice. Ja, nej, jag tyckte det var så snyggt sparsamt. Jag förstår helt hur du menar, för man gillar verkligen. Men jag tyckte det var snyggt ändå, lite hur de spridde ut honom lite sådär igen. Ja, som sagt, detta var fjärde gången jag såg den här filmen. Så att det är inte bara så här en första gången grej för mig. Så att jag tycker den är lite så här småseg och lite långsam och jag har mer enjoyment av andra stumfilmer än denna, men som sagt, I still love it, för den betyder mycket och den är
häftig rent historiskt då. Mm. Max Schreck. Men jag kan hålla med dig att det blir lite upprepning av information, ja, för tittarna. Precis, och just jag... efter stumfilmer som du måste läsa det. Mm. Liksom, typ såhär, men liksom, okej, det här har vi sett nu. Och, så liksom, och det händer liksom nog en 5 gånger i filmen att de upprepar samma textgrej. Jag hade väl också önskat att de hade kanske visat mer det istället. Eller istället för att förlita sig så pass mycket på intertitles som de gör. Att faktiskt såhär, visa oss det med bilderna istället, för det hade varit häftigare. Men det, ja. Ja, men det är, som sagt, jag tycker det är snyggt att bygga upp skräcken i det, och jag gillar verkligen det när han ger sig på Hutter första gången då, och han hade bara öppnat sin dörr där vid rummet han har i Olofsborg, och så står han där bara långt borta. Han bara står där och tittar liksom, och så går han långsamt, långsamt fram och så in genom dörren och så här, och sen de här stora händerna uppe, det bara ser skuggan över Hutter liksom, och sängen, alltså det är så ikoniskt, ja, det är så filmhistoriskt på något sätt, så det är verkligen något speciellt om man är filmfrest och ser det liksom, va? För man vet hur mycket det har betytt och så här, och sen han bara går ner så här med händerna igen, han har, jag tycker det är snyggt, det är jävligt snyggt. Jag älskar det shot också när Hutter är on the case i borgen och ska liksom såhär, what's going on, och han hittar kistan, och man får se en shot av Max Schreck mellan träet som typ såhär är också riktigt coolt. Man bara såhär, ah. Det var lite creepy när han fick av locket också, för att han har ju inte stängda ögon när han sov liksom, men de var ändå öppna, så det såg så creepy ut liksom, han bara låg där och det är shit, riktigt creepy. Det är riktigt bra design, verkligen. Jag älskar allt med båten också ju. Ja. Alltså, och den heter ju inte The Demeter här. Nej, utan precis. Ändrat. Men det är coolt. Dels för att jag gillar verkligen shotsen ute på havet med båten. Där är vi får lite stans där till och med. Och så precis, en som kastas över bord och så vidare. Precis, och det är bara så coolt att han bara är där och liksom bara så här tar ut alla på båten. Liksom när man får läsa då den här crew, liksom loggen sen, liksom de bara, de blir helt galna och pratar om någon konstig passagerare på bord och sånt, och det bara, nej, så cool. och det är ju också första gången i filmen, alltså som vi får, alltså så här, se också liksom när han går också liksom så här, lite till attack mot han, kaptenen, och att de liksom så här freakar liksom, Så det är coolt. Ja, det är coolt. Det är en lite cool effekt också när de tittar på de här kistorna när de fraktar båten, för då bara fejdar Orlok in också. Alltså så sitter han där på, liksom, där, på kistorna, och så bara fejdar han ut igen och så. Alltså det är också en snygg detalj och så här. Och sen så blir han ju tillintetgjord av soluppgången såklart. Rookie mistake där. Men det var en cool design. Jag gillar hur de använder scenografin för att få in mer och mer ljus. Liksom man såg hur solen steg och så här, och sen han då såklart försvann där, så fick det lite ångad rök lite där liksom, på marken. Så här, liksom, så här. Ja, nej, det är snyggt. Det är snyggt, jag gillar det. Och han är Nock då ju, blir ju en Renfield. Ja, det är Renfield, precis. Och det är lite kul för att han blir ju en Renfield, alltså from afar. De träffar ju typ aldrig varandra. Nej, Nock, precis. Nock och Orlok, utan han bara liksom utövar sin makt på honom. Och så blir han lite crazy och vill äta flugor. och sitter i, och sen så, ja, sen så flyr han och så blir han jagad och sen så blir han fångad och så. Men ja, det händer kanske inte så här jättemycket, men jag bara gillar att de ändå fick in Renfield-grejen och det här med life. I want life. Ja, yeah, blood is life. Blood is life. Yeah. Ja, det var coolt. Det var coolt. Snygg shot där med en fågelskräm också när de sprang iväg och skulle jaga honom. Alltså det, vissa shots är riktigt snygga här. Alltså det, nej, jag tänkte, man får också en del lite med Nock, han som då vill ju sälja den här fastigheten till Orlok, liksom att det är också den där man, alltså människans girighet på något sätt som är lite grunden till det hela, liksom det här stora övergivna huset, liksom då kan vi sälja till den här greven, liksom, och så här, så att Nock var jäkligt skum redan innan han träffade Orlok, kan man ju säga, vissa så knappis tendenser, men det var lite roligt hur de fick in det också, att han är lite skum, och det här texten, pergamentet han hade där liksom satt och läste på, tyckte jag var coolt också. Så att, finns mycket häftigt i den. Och förutom all episk behåring som männen har i den här filmen. Vilka mustascher alltså.
Du har riktiga feta mustascher och du har mutton chops och skägg och ögonbryn som inte vet var de ska sluta. Liksom. Det är good stuff. Yeah. But, alltså, det är ju det. Det är bara så jäkla coolt att se en sån här gammal film. Liksom. Det är verkligen att se filmhistoria. Alltså, mm. Jag tycker bara det är så häftigt att se alla de här skådespelarna och så här, alltså, ingen av dem finns längre liksom. Att detta är ändå efterlämnat och det har haft en sån stor betydelse och som du var inne på Joel också, att knappt att filmen överlevde överhuvudtaget liksom, att så skulle bränna den och så här förstöra allting och så va, så det är jäkligt coolt att vi har den idag redan. Och det som är, förlåt, nej, men jag tänkte bara så här, vi säger det varje gång vi kollar på en gammal film, men alltså bara tänk på det liksom. 101 år gammal film och vi sitter och kollar på den på liksom Blu-ray idag. Det är craziness. Craziness och awesomeness. Yes. Det jag tänkte säga var att den var också mer speciell på ett annat sätt också, att den var ute på location och filmade. Alltså många gamla filmer, särskilt stumfilmer, de filmas oftast i studios och de byggde upp set och sånt. Men den här var i Slovakien och filmade. Till exempel i alla Orlocks slottsgrejer och sånt är i Slovakien. De liksom så här, ja, åkte dit och filmade liksom så här. Och det är väldigt, och sen faktiskt i Tyskland också. Yeah. Nu är ju, Murnau är ju tysk, så det var ju kanske lika episkt att de var i Tyskland. Men att de just åkte till Slovakien och filmade också var väldigt speciellt för den tiden i filmhistorien. Det är väldigt roligt också när han är ute och reser där, Hutter, så kommer han till den här byn nära liksom han har också slott och så här, och så bara, oh, det finns varulvar ute på vägen och så där, och ser det någon hyena ser det ut som ser helt förvirrad ut och gick rätt snäll ut, men alla hästar blir jätterädda och springer, så ser det lite som stock footage på en hyena. Tyckte du inte att han såg ut som en varulv? Nej, riktigt kanske, men den var väldigt söt i så fall, tyckte jag. De var så här förtvivlat, men det var lite, men jag tänker samtidigt, det måste ju verkligen varit extrem när den kom. Ja. Alltså helt chockerande det. Sen bara en orl, men just ja, alltså, det måste vara exotiskt med allt det här liksom, och bara se de här bergen och grejer då vid borgen och det måste vara ett mindblowing. Och jag tror att skräcken var nog real, alltså, hos folk. Alltså, de tyckte ju den här filmen var fucking terrifying. Skräck är fortfarande terrifying. Och jag tror som sagt, alltså, skräckfilm hade man ju haft innan. Mm. Alltså som sagt, detta är ju första Dracula som bygger på Dracula som vi känner är det ju första filmen. Men där folk hade ju lekt med, alltså Méliès hade ju gjort kortfilmer mycket tidigare där, alltså, vampyrer var med och där var alltså skräck så. Och vi har ju The Cabinet of Dr. Caligari som också är en skräckfilm som kom 2 år tidigare. Så det var inte så att skräck var helt nytt för... Den är ännu mer expressionistisk också för den. Eller men som sagt... Är det en skräckfilm? Skulle man kalla det en skräckfilm? Ja, det är klassat som skräckfilm. Och sen, det är ju liksom så här, murderer och liksom så här... Men i alla fall, alltså, hur vi tänker kring ett modernt vampyrfilmskoncept så kan man ju säga att detta var den första. Som sagt, gjort andra vampyrfilmer, men detta är den äldsta överlevande filmen som man kan titta på. Jag har ju för mig också att, alltså, Shrek då, alltså vår träsktroll Shrek, heter Shrek efter Max Shrek, för att det var att han var ett monster. Jag tror ju att så hans efternamn är, alltså Max Shrek, att det är det tyska ordet för terror. Det är alltså inte skräck. Precis, skräck. Att det är verkligen att han heter Max Terror typ. Han hade ju inte en chans, skådisen. Han var typecastad direkt. Ja, det här fanns så bister ut på sitt... Ja, det gör han. Han ser inte så snäll ut på profilen. Det var synd att han ändå gick bort tidigt. Han dog ju 36, så att det var liksom, han blev bara 56 år gammal. Så det var trådigt. Mm. Det var kul att se han i lite mer, alltså nyare filmer. Liksom. Kanske en tak eller två. Ja. Who knows? Mm. Mm. Men vilket legacy. Ja, det är sant. Det är sant. Precis, vi sitter här och pratar om honom. Ja, ja. Precis, så att, det är häftigt. That's all you want, liksom. Mm. Det är det man kan hoppas på om man jobbar inom film. Och sånt, att man verkligen så här överlever och står the test of time. Mm. Jag tycker som sagt, är man filmintresserad, försök att hitta den här och kolla på denna nu kring Halloween. Glöm alla sådana nunnor och undadockor och grejer och allt vad det är. Och se något riktigt filmhistoriskt istället. Alltså, och den finns på YouTube, alltså i sin helhet. För det är liksom som sagt
den är ju public domain, så att den är tillgänglig på YouTube om man vill. Men stöd fysisk media och köp den på Blu-ray. Ja, för det finns en väldigt fin utgåva från Eureka Entertainment som vi tittade på ikväll, ja, som man kan köpa om man vill, om man vill stödja. Very nice. Filmhistoriskt. Väldigt häftigt. Väldigt coolt. All right, gents. Då frågar jag om ni har någonting mer att tillägga om Nosferatu ikväll. Nej, jag tror inte det. All right. Då ser vi att ni har lyssnat på Filmsnacket, Krille. Jag heter Johan. Och jag heter Johan. Vi hörs en annan gång. Tja, tja. Tja.